Tjena, jag är tillbaka igen. Och idag ska vi mecka lite och dona lite. Eller Robin? Jajamän. Först nu ska vi kolla hjulinställning. Kolla hur hjulen står bak axeln. Kolla tåvinkeln. Sen ska vi mäta fjädringsvägen och lite sånt. Och eventuellt om vi ska ha längre fjädrar eller om vi ska bygga om dessa tornen och sänka ner dem en 5 cm kanske. Vi får se vad vi gör. Nu kör vi en hederlig gammal hjulinställning igen då. Ja, exakt 0. Och det ska inte vara. Så jag har lite in varför. För att det blir mycket stabilare. De ger mer grepp i bakvagnen och sånt. Och får Simon fixa. Han får skränka den. NS all service. Det är satan vad de kan, grabbarna. Men nu ska vi väl den fjäderbenen nu då och mäter fjädringsvägen. Ja, vad hittar du på nu då? Nej, nu ska vi lossa fjäderbenen. Så vi får den fjädern. Så vi kan trycka upp fjädringen i botten sen. Så får vi se vad den bottnar. Eventuellt behöver vi längre fjädrar eller bygga om fjäderbenstornen. Du får inte bort fjädern förrän du får bort fjäderbenet. Så där ja. Får vi bort rutan så vi kommer åt inbrottssäkert. Det är bara en vingmutter som man kan skruva för hand. Glasmästare Robin. Så kommer vi åt. Sitter lite. Bra. Det är så här. Ja. Som gäller. Det gör ont. Ska jag göra då? Ja, du får testa. Du är lite starkare. Ta fram musklerna. Men. Fan vad det sitter där jäveln. Här upptäckte vi en grej. Det är helt ovalt här uppe i fjäderbenstornet. Så antagligen har fjädringen bottnat och tryckt upp hela jävla fjäderbenstornet här. Ni ser. Det blir nog bra. Så. Fick den att. Ja. Fjädern är lite böjd. Varför är det då? Nej, för att den är så mjuk så att han har ingen... Den ska ju vara runt den. För att balansera upp så att han sitter rakt. Ja, just det. Men det gör han ju inte här. För att här kan han ju röra sig i sidled. Vi kan ta ett kort och så kan vi skicka det till TechPro. Det blir lite stabilare. Men nu ser du att den över fjädern är mycket rakare nu än man var innan och jämfört med denna. Ser ni att den inte är centrerad där? Grus på rallysträcka. Så då, nu är han lös. Behöver inte skruva med. Så då. Det är ju där det stoppet är som ska stoppa fjädringen och inte fjädern. Jo, vi får nästa. Så har vi fått bort båda fjädrarna och nu ska vi montera tillbaka dem. Kommer du ihåg vilket som är höger och vänster nu? Nej. Det gör jag inte. Spelar ingen roll egentligen. Nej, de ska ju vara likadana. Så det ska ju inte spela någon roll. Nej, men nu sätter vi tillbaka dem. Ja, den jag ska gå in. Dämparna på plats. Nej, stoppet är i nu. Eller den börjar stoppa. Provar vi igen med hjulen på. Nu måste det vara fullt där. Ring. Man hör att det börjar ju hissa bilen. Jo, men är det hjulen som tar i eller är det? Nej. Ja, hjulen tar inte i alla fall någonstans. Det gör de inte. Men... Så alternativet är ju längre fjädrar då ju. Ja, vi får ringa Micke på TechPro.
Nisse på Manpower. Men Ove, ska vi kolla framvagnen också eller? Hur dämparna står, returen nu. Ja, det kan vi göra faktiskt. Det är lika bra. Men då gör vi det. Bara hissa upp han fram nu då. Ja, ska vi då kolla hur returen står på frambenen. Hur står de? 17 från mjuka stålarna. Om man vill att de ska gå isär för att då lyfter det fronten mer. Och då får man mer drivgrepp. Får man mer grepp bak för då flyttas vikten bakåt. Så jag satt den på 10 nu. Får ju testa. Jag har inte en aning vad det ska stå men jag satt den på 10 nu istället. Ja. Istället för 17. Ja, då kollar vi nästa sida med. 16 stolarna på. Ja. Nu vet vi det. Så den här satte vi med på 10 nu då istället. Ja, får vi se. Så får vi se. Så, nu har jag skickat till Micke på Tech Pro då, va? Och jag skrev så här. Hej Mikael. Jag körde test med min nya 240. Ola Axelssons gamla KPZ 460. I lördags. Upptäckte när vi skulle höja bilen bak att det var slut på gängor. Och att det gick att höja den med. Trots att den redan var ganska låg i räva. Antingen är fjädrarna för korta. Eller sitter fjäderbenstonen på tok för högt upp. Vad rekommenderar du? Längre fjädrar eller sänka tonen? Som du ser på bilderna så har dämparna antagligen bottnat och tryckt upp fjäderbenstonen. Fjädrarna är 395 mm långa och 9,8 i tråddiameter. Vi provade att ta bort fjädrarna och hissa upp bakaxeln för att se vad dämparna bottnade. Däcken tog ej i hjulhusen men man såg att kardanen hade varit och nafsat i golvet. När dämparna bottnar så får troligtvis inte fjädern plats och bottnar därmed före dämparna. Tack så länge, team. Ja. Nu får vi se vad han säger. Man måste ju fråga proffsen. Vi är ju liksom amatörer, jag och Robin. I alla fall jag. Robin har lite mer koll på det här. Men det är, ja. Man ska lära sig den hårda vägen. Så är det. Ja, jag har redan svarat. Micke, han skriver. Hej, jag ser att planet i tornet är för dålig. Bör vara en 5 mm typ Weldox. Lika med plåt i bra material där du har 2 cm i höjd. Sen har fjädern gått varv i varv så du behöver en längre fjäder. MVH Mikael. Nya fjädrar då alltså, helt enkelt. Så ja, får vi se. Jag ska ringa Micke på Tech Pro imorgon. Får vi se vad han säger. Men det var kul att ni ville följa med oss amatörer när vi meckar. Hej så länge! Oj.